Tjoj på er alla där ute. Nu så är det måndag. Och veckan har börjat bra när det gäller ortografer. Och jag blev dock lite besviken på en grej som jag ska ta upp här. Men det är så att jag gillar, brukar ju lyssna på ljudböcker och sådär i. Och jag har en massa ljudböcker på kassettband som jag ljudböcker köps väl inte på kassettband nu längre, men förr gjorde de dem. Men så att jag köpte ljudböcker på kassett på loppisar och sådär. Och så att en av mina favoriter som jag har lyssnat på hur många gånger som helst, det är den här faktiskt. Och Helge Hansmordet heter den, av Jan Mårtensson. Så att jag tänkte, i och med att det här är en av mina favoriter, så tänkte jag att det vore ju kul att få den här signerad, tänkte jag. Så då gjorde det så att jag tog ut det här omslaget då, som och sen skickade jag det till Jan Mårtensson, och så bad jag honom att signera det. Men det gjorde han inte, utan han signerade inte omslaget överhuvudtaget. Men så ser jag. Men jag fick autograf i alla fall. Jag fick en bild på honom som ni ser här, och så har han skrivit lite på baksidan här, sin röstning, och så har han skrivit autograf och sådär. Det i sig var ju kul, men det vore kul om man hade signerat omslaget till ljudboken också. Det var ju men man kan ju inte få allt, men men i alla fall så jag har fått ett par autografer till där, så jag visar upp en har jag i det här albumet. Det är från ska vi se. Där. Henne fick jag från Marie Plåsjö heter hon. Och båda de här bilderna som vi ser här, de är signerade av henne. Och hon är modell. Känd fotomodell. Ja. Jag har autografer från en del fotomodeller nu, och det kommer väl att bli, hoppas jag. Ja. Jag tror den undan den nästa. Jag fick en till där. Den nästa är inte fotomodell, utan han är skådespelare. Och jag skrev till honom för jättelänge sedan. Så det var kul att jag fick autograf till slut. Och den här skådisen, han har varit med i lite alls möjligt. TV-serien Sjukan var han med i. Så var i filmen. Så hade han en biroll i Ondskan också, den där filmen ni vet. Och han har varit med i Malander-film också, med mera. Och några av er kanske vet vem jag pratar om. Men jag får visa upp här i alla fall. Här är han, Johan Rabius heter han. Så han är en bra skådis. Kan ju både vara rolig och allvarlig och vidare. Jag fick två signerade bilder på honom. Först den här som ni ser nu, och sen den här också. Och sen är den här bilden som den är
Det syns, den är lite otydlig, men det syns ju att det är han i alla fall. Och så. Så. Så har jag börjat husat i alla fall. Ja. Så tog från det här albumet igen. Så att det här albumet det köpte jag 2019 tror jag det var, köpte jag det här fotoalbumet. Och ja, och väldigt många tog jag för i det. Så nu ser jag från alla möjliga. Och ja, så jag Per Gessle har jag där, och där är Linn Bylo, vet du, hon spelade Lillan i Beskrepp i Gröbeholm, och Dotter, Martina Haag, Thomas Petersson, Clara Hammarström har jag där med, och Carola, och där är Klasse Mullberg, Niklas Strömstedt, Molly Sandén, och där är Sven Bolter, och så vidare. Snabbläddra lite här nu. Ja, Victoria Kahn har ni där, ja. Hon var i mig. Visst ja, Victoria Kahn, hon var i mig i första julkalendern som gjordes för tv. Titel i Ture. Och den finns ju på Öppet arkiv nu, så ska jag ta och kolla på den, tänkte jag. Ja, jag har en himla massa andra här med Lindfors inne där, och Miss Lisebell, Viggo Kavling, Jennifer Brown, och Björn Kjellman, Spotniks. Ja, jag ska inte hålla på och räkna upp alla nu, men nu ser det. Här är Marie Klosjö i alla fall, som är under den senaste som har hamnat i det här albumet. Som ni ser, får plats tre bilder per sida. Och det är en ledig plats här under Marie. Och sen är det inte många tomma sidor på den, utan som är tomma, det är en, två, tre, fyra, fem, 6, 7, 8. Så 8 sidor som är helt tomma. Och så är det en sida som du får passa en bild till i. Jag tänkte att jag skulle få det här albumet fullt i år. Och ha det som mål. Fylla hela det här albumet. Och borde ju gå, tycker jag. Ja, nu är det tisdag då, och ja, jag fick faktiskt lite rolig post idag också. Fick en autograf idag. Jag ska ta och visa upp en relativt ny kändis, är det väl. Jag hade inte hört talas om en förrän i december förra året. Hon var ju med i julkalendern, nämligen Mirakel. Och jag fick både en signerad bild och ett litet brev från henne. Ja, vi ska få se. Ja, här är hon. Hon heter Bibi Lenoff. Och den här bilden, den är från julkalendern Mirakel. Och hon har signerat här, som ni ser. Ja. Så är det kul. Så fick jag ett litet brev från henne med, som jag sagt. Och, ja, jag tänker inte läsa upp för det är privat. Men ja, då har rullat på under hittills den här veckan i alla fall. Hoppas att det fortsätter så också.
Jo, idag så är det onsdag och tyvärr så fick jag inga autografer med posten idag. Det var ju tråkigt. Men jag ska berätta lite grann vad jag har haft för mig nu då i alla fall. Ja, jag har haft lite sömnproblem så legat och läst lite grann och sådär. Och jag håller fortfarande på med den här psalmboken. Jag har kommit en bit på vägen nu. Jag har läst över 360 sidor nu. Just nu är jag på sidan 367. Och boken är på 656 sidor. Så det är ungefär. Ja, det är lite knappt 300 sidor kvar alltså. Och jag har förberett brev nu till lite kändisar och skickade till, jag vet inte, jag skickade det till Christer Fant, gjorde jag. Han som spelade Måns i Pelle Svanslös. Men i alla fall, nu ska jag ta och slappa lite och så ska jag kolla på den här tänkte jag. Hostel 2. Och jag såg första filmen innan var där i lördags var det väl. Jag ska ta och fortsätta nu och se tvåan ikväll tänkte jag. Hihi. Och jag lyssnade på en skiva nyss också, den här Leif Bloms Hem till dig heter skivan. Den var bra. Jo, jag har sett på Hostel 2 och jag ska börja till och se en film till, tänkte jag. Tänkte jag se den här. Today the Earth Stood Still. Och där är den gamla versionen från 51. Jag har inte sett den på länge, men den är bra den här. De har ju gjort en remake av den här också, men remaken har jag inte sett, men originalet är ju bra i alla fall. Och vad har jag mer att säga nu då? Skådespelaren Margaret Weavers har dött. Fick jag se nu. Hon var ju med ganska mycket, både filmer och tv-serier. Hon själv minns jag henne bäst som läraren i tv-serien Dårfinkar och Dönickar. Men hon var med i något annat också. Åsa Nissen var nu med i Åsa Nissen på nya äventyr från 1952. Och hon var med i mer man från Mallorca var med i tydligen. Sen var hon i var mer borta på Bråkmakargatan tydligen. Jag spelade hon i den tror jag. Ja, Tant Berg. Ja, var det hon? Kådispelaren var hon med i också. Sköterska. Ja, sen har jag varit med lite annat också. Jönssonligan på. Jönssonligan spelar högt en häxa i familjen. Och Bebek har hon varit med också. Och
Hon blev ju gammal, hon blev 90, över 90 blev hon, 94 blev hon. Så. Och det är tråkigt i alla fall. Men jag får flytta så för idag, så fortsätter jag filma lite imorgon. Ja, idag är det torsdag och jag har varit i Coop en sväng. Jag har inte varit där på ett tag, i och med att det har varit fruktansvärt kallt nu i några dagar, så har det ju det är ju dåligt väglag också. Det är ju is och hart på en, ni vet, lite is här och där, så det är lite hårt och damt och man vill men det blir Coop i alla fall, och jag halkade inte som tur var, och de säljer ju takrullar, kanske det är några av er vet. De gör ju egna takrullar som de säljer i sina butiker då, när jag var på Coop så fick jag se att de har börjat med samma sak. Så jag köpte en takrulle där på Coop. Jag har inte ätit den än, men jag ska göra det lite senare ikväll. Så den är jag nyfiken på. Men den är säkert god. Och jag hittade en grej till på Coop som jag också blev nyfiken på. Jag ska inte äta i nu ikväll, utan det blir i helgen någon gång. OVLV ostbågar med jalapenosmak. Och de här tror jag är goda. Så det ska bli spännande att se hur de smakar sen. Ja, och ni undrar ifall jag har fått några autografer idag, så har jag faktiskt det, två stycken. En artist och en skådespelare fick jag från. Och börjar med artisten. Hon skrev en autograf på en papperslapp bara, men det är kul ändå på samlingen. Jag ser ut så här. Klara Keller är det som har skrivit den här autografen. För den kommer åka in i ett album nu tillsammans med andra autografer. Ja, men det är kul att samlingen utökas hit. Sen nästa autograf är från en lite äldre person som är 88. Och hon har varit med i Bergman-filmer bland annat, Sommaren med Monica. Och med, sen är för mig att hon var med i Fanny och Alexander också. Hon här, Harriet Andersson. Jag tror det syns lite dåligt genom kameran, men bilden är signerad här i alla fall. Jag vet inte vilket sammanhang den här bilden togs i, men jag gissar att det är från någon film hon har medverkat i, men jag är inte säker, men jag tror det i alla fall. Så, kul att ha henne satt ur av i samlingen. Ja. Hon är en väldigt bra skådis. Idag så är det fredag och jag har lyssnat på en skiva med Tour Leaves som jag köpte när jag var ute förut idag. Och den var bra.
Ja, några autografer fick jag tyvärr inte idag. Men ja, det har ju gått hyfsat den här veckan i alla fall tycker jag, så det fick jag inte klaga. Och ja, den här takorullen jag köpte på Coop igår, den var riktigt god faktiskt. Och om jag inte riktigt men lite senare ikväll så ska jag käka de här jalapeno och spångarna. De är jag nyfiken på, så det jag hoppas att de är goda, men det är de säkert. Ja. Och, ja. Som ni ser, jag har ju sån typikul på tröjan här. Ja. Officiell Ajusmon typikul t-shirt har jag på mig. Och ni vet säkert att jag fick deras autografer för ett par år sedan. Så jag skrev till dem och så fick jag en signerad bild på alla tio. Jag hade den i ett album förut, men nu har jag ramat in den och haft upp den på väggen. Så här ser ni. Joel till vänster, Emil i mitten och så är det Viktor till höger. Och bilden är signerad av alla tre som ni ser. Så det är coolt. Ja. Och med de orden så tar jag och avslutar den här videon. Så ses vi igen i nästa video när det nu blir. Ja. Men det blir inte så länge. Sköt på er.